ska vi se, då är tiden undrar. Då tänkte jag att vi drar igång med vår dragning om EASA för Dummies. Och det här är då en presentation jag och Björn ska göra som handlar egentligen om hur EASA-systemet då fungerar. Och vi får se om vi hinner med det här på en timme. Det är snårigt. Och så kan vi säga att det inte är Torbjörns eller mitt fel att det är så här bra. Inga ruttna tomater på oss. Vad vi kommer göra nu, vi kommer berätta rakt upp och ner hur det här systemet fungerar. Och vi kommer märka att det är ganska komplext. Och vi har bilder som förklarar, och vi kanske passerar någon bild lite snabbare och stannar kvar på någon bild. Men ni får givetvis också fråga, rätt upp handen om det är någonting ni undrar eller förstår eller vill tillägga eller kommentera. Så det är så här att vi kan det ganska bra, men vi är inte specialister på allting. Nu har vi jobbat med vissa delar och jag får säga att tittar vi på luftvärdighet och underhållsregelverket, det kan vi tycker jag ganska bra. Sen är det nya grejer som kommer som jag har försökt att lära mig, men vi har inte fått någon utbildning i det och vi har inte fått någon hjälp av myndigheterna i Sverige heller. Så det är mycket nytt som är på gång och som vi sitter och tolkar fortfarande. Så rubriken då, jag tror Robban tänkte att det skulle vara då så här, keep it very simple då. Men det är svårt att göra sådana här presentationer enkelt. Det kommer du märka då. Men tanken då med presentationen är det här. Att vad krävs av mig som segelflygare nu för att flyga ett modernt segelflygplan i Sverige idag och några år framåt. Och då kan man titta så här att 3-4 år framåt är egentligen det vi kommer att prata om här då. Rakt upp och ner. Och det här är egentligen vad ni möts av idag. När vi pratar om EASA, nya regelverk, då är det sådana här saker som kommer upp då. Och några grejer som ni känner igen, ni har läst om det, ni har sett om det. Men det är många nya begrepp som ni egentligen inte har koll på alls. Och vi pratar om olika delar här. Vad är det som vi har snackat om de sista åren här? Ja, det är ju KAMO, är ju första då. KAMO, ja. Och till den så har vi ARKen, ARC, underhållsprogram, transfer, till vänster, Form 1. Form 1 har hängt med ett tag där. Ja, POM, Annex 2, ja det finns en racka till. Och mer kommer nu. Vi pratade ju senast igår kväll här med ordförande ATO. Och vi kommer att prata om att det finns olika begrepp innan då. NFIS till exempel. Vi läser om NPA och CRD och så vidare. Och det är lite grann, det här ska vi piloter kunna nu då. Sitter ni där och poliser och tycker att vad är det här nu då? Och så kommer vi det här mörka hotet upp nu då, i EASA då. Och vi tänkte då berätta om egentligen, vad är det här och hur funkar det? Men för att förstå det här nu så bara en kort faktabild här med lagbildning i Europa. Nu är det så att Sverige är med i EU och när man då bildar nya lagar så sker det enligt vissa procedurer då. Och när man tittar på själva de här grundlagarna i Europa så är det egentligen EU-kommissionen som är den del som initierar de här lagförslagen. Och sen är då Europaparlamentet med och beslutar. Bara Europaparlamentet är ganska komplex organisation eller system. Jag har själv besökt EU-parlamentet i Strasbourg och där har man ju då politiskt valda ledamöter som sitter i olika politiska grupper och beslutar. Och det är inte alla som är med i olika mål som man beslutar om, utan det är lite grann som det är demokratiska andra som är med och det är de intresserade av.
Och så har vi ministerråd. Och ministerrådet kan ju bero på frågor och olika dignitet. Det kan vara ifrån statsministernivå till jordbruksministrar och utrikesministrar. Och när man då tittar på vår lilla del då i EU så är våra frågor om transport och luftfartssystem en ganska liten, ganska obetydlig del. Men som ni ser så är det en ganska lång process då. Och man ska då vara överens mellan då ministerråd och parlament innan lagen kan fastställas. Och här ska man inte överens så kan man göra det 3 gånger tror jag det är. Och sen kan man förkasta en lag då. Och det gör att den här grundprocessen, att få fram en grundförordning kan ta flera år. Och när vi då pratar om våran högsta lag för flyg då, så är det ju nästan ett 5-årsperspektiv på den. Så det är egentligen bakgrunden att när vi pratar om det här så måste vi förstå att det inte är EASA. EASA är egentligen en liten myndighet som är ett organ då, till kommissionen. Så det är egentligen på hög nivå man beslutar om det här. Och då kan man ju fråga sig varför man då har ett gemensamt regelverk. Och bakgrunden finns egentligen i det här att man har politiskt sett bestämt att man ska ha ett antal punkter som är viktigt. Man ska ha en hög och enhetlig flygsäkerhetsnivå. Man ska ha fokus på miljö och miljösäkerhet. Och man ska då underlätta och fri rörlighet inom Europa. Och man ska ha effektiva reglerings- och certifieringsförfarande. Och så vill man även främja Europas syn på flygsäkerhet i hela världen. Och man vill ha en inre marknad med samma förhållanden och villkor. Så det är grundbiten i det här paketet. Och det är ett politiskt beslut som är taget och man har bestämt inom EU att det här ska vara så här. Och för att kunna hantera det på luftfartssidan så bildar man helt enkelt en myndighet då, som heter EASA, European Aviation Safety Agency. Och det är alltså en byrå då som hanterar luftfartssäkerhet i Europa. Och som det står där så är det EU-kommissionens organ då. Och det enda man gör inom EASA egentligen det är då att myndigheten med sin personal, sin kompetens, de föreslår då de här flygsäkerhetsreglerna som man ska jobba med. De svarar på certifiering och luftfartstyper och fortsatt luftfärdighet. Och det är det som jag tror de har på med nu några år. Och det är ju egentligen det som är ett av de arbeten som är. Och sen arbetar de med nationella luftfartsmyndigheter för själva tillsynen. Och vi trodde ju när jag startade då att EASA skulle ta över jobbet för alla nationella luftfartsmyndigheter. Men så är det inte. Utan alla nationella luftfartsmyndigheter i alla europeiska länderna ska vara kvar och svara för tillsyn. Så det ligger med helt och hållet. Och idag är vi ju alla medlemsländer 7 stycken då. Plus ett antal länder som Norge, Island, Liechtenstein och Schweiz som är associerade och har då ett avtal att följa hela det här regelpaketet. Och just nu då så är den här myndigheten då nere i Köln en egen juridisk person. De har nu passerat 500 anställda. Och de har en verkställande direktör med en styrelse. Och sen är det så att i och med att alla medlemsländerna ingår i det här systemet så har man också gjort så här att i den här management board då så har man deltagare från alla länderna. Så att Sverige har då en representant och det är vår generaldirektör då, Ingrid Kjellqvist på Transportstyrelsen. Hon sitter med i den här gruppen då. Beroende på vad det är för typ av olika frågor så kan man också skicka ersättare då. Men huvudprincipen då med EASA är att man jobbar då för utveckling av regelverk då. Och det står BISO-kommissionen då. Och sen kommer vi prata om att alla de dellagar som vi jobbar med är egentligen kommissionslagar då. Och man stöttar de nationella myndigheter då som sköter tillståndsgivning och tillsyn då. Det enda EU och EASA hanterar som egentligen är direkt är så att säga godkännande för organisationer utanför EU. Tar vi till exempel Boeing så har de idag fått ett EASA-godkännande så att när de tillverkar reservdel som ska in på den europeiska marknaden
Då kan man då markera det här som ett EASA approval. Så de har både ett FA och ett EASA. Och då är det EASA som är ett godkännande till Boeing då. Så att de jobbar helt utanför invandring av olika medlemsländerna då. Och sen jobbar man ju med typcertifikat då, för luftfartyg då. Så det är så att säga grunden i det här. Så man kan se EASA är en myndighet som jobbar med ett antal frågeställningar. Och det ska vi gå in i lite grann djupare det här då. Här ser vi någonting som har hänt. Ja, och EASA då genomför standardiseringsinspektioner då i medlemsländernas egna myndigheter eller nationella myndigheter. Och det gör man då varannat år, kanske var tredje nu i framtiden, beroende på hur de här medlemsstaternas myndighet sköter sig så att säga och följer EASA-regelverket. Och det blir ju direkt ner till oss så småningom då. De får en påminnelse om att de gör på ett visst sätt, rätt eller fel. Och där kommer vi ner även på våran nivå. Så i våran lilla organisation. Det är ju en ständig sån här förändring och tolkningsfråga om olika regelverk som kommer. Kan man väl säga. Och, ett exempel som jag med när vi gick in i EASA-systemet så gjorde vi vissa uppgifter i vår delegering. Så vi utfärdade ju arkar i delegeringen för det var ett alternativ man kunde göra, men det fick vi inte göra för att då ansåg vi EASA att man hade då delegerat för mycket av ett ansvar som man inte kan göra från en myndighet. Och istället för att bestrida det så kom vi överens om att det enklast var att vi bildade en kombo då helt enkelt. Så det var ett exempel på just en sån här reaktion på en sån här standardiseringssituation. Så att det sker hela tiden och det är bara att gilla läget och följa det helt enkelt. Men det problem som var, det var ett där standardisering som då skulle granska detta. Då plockar man ju folk lite här och där från andra nationella myndigheter för att komma till Sverige. Problemet där började vara att det här standardisation, de tolkade EASAs regler hårdare än EASA-tolkade. Som ju gjorde att de sänkte ribban, eller höjde ribban för allting. Och det har ju varit ett problem med det här, man tolkar dem så olika. Det man har gjort, det man har gjort nu lite grann är att när man åker till Sverige och får 20 anmärkningar så kommer man tillbaka så har man en kommission som då värderar om de här anmärkningarna är relevanta eller inte. Och då brukar de minska och de anmärkningar som är kvar måste då Sverige i det här fallet åtgärda då. Så ligger det lite grann då. Men som vi kan hoppas nu är att vi lägger intervall då. Okej. För att få lite koll på var vi är någonstans då, så tänkte vi bara kort se strukturen. Vi klagar på det här med EU eller EASA-regler, så det är ganska långt ner på listan då. Och den första nivån som vi har är ju den här grundförordningen då. Då kan ni tänka på den bilden jag pratade om EU-lagar då. Och här är ju EU-parlament och ministerråd. Och här har vi en grundförordning då som är den andra grundförordningen som man bildar det här regelverket. Och den ligger då till grund. Och den här förordningen kan man läsa då ett antal artiklar om att precis det här med fri rörlighet och säkerhet och att man har certifiering och så vidare. Allt det står där. Och det står också då att man ska ha en europeisk myndighet i EASA. Och man skriver också att medlemsländerna gör några tillsynsuppgifter och så vidare. Och sen för att kunna hantera det här då har man egentligen på nästa nivå sen, då är EU-kommissionen och detta är vad vi kallar för kommissionsförordning då. Cover regulations eller implementing rules. Och det är också en EU-lag. Och de här två nivåerna, det är EU-lag, det är överstatliga lagar, de slår över Sveriges lagar. Så vår svenska luftfartslag är man då tvungen att anpassa när det kommer en ny sån här lag. Och det kommer nu ganska många såna här hela tiden och landar in. Och då får Sverige hela tiden anpassa det här. Och då förstår ni att det kommer en ny sån här lag nu, säger vi här, i januari nästa år. Vad tror ni, kan vi ändra svensk lag i januari nästa år? Nej, det går inte. Men om man skrivit in i de här lagarna då
att det finns då en artikel som beskriver vad man kan göra i ett medlemsland. Då finns det något man kallar för framflyttning, man kallar det för opt-out. Då kan medlemsländerna då opt-out införandet, och det brukar vara 2 år, 3 år, kanske 4 år i något fall. Och det är för att man ska kunna hindra ändra sina nationella lagar så att man kan synka in de här europeiska lagarna. Och det gör det att nästan alla länder i Europa försöker då införa de här nya delarna så sent som möjligt. Och det är därför jag har pratat med Windows i 5 år om nya certifikat och vi har fortfarande inte fått dem. Men nu är det så att säga april 2015, då är det så att säga deadline, då finns det ingen återvändo. Och då måste Sverige ändra sin luftfartslag innan dess. Och sen kommer vi ner på den nivån som vi då egentligen pratar om mycket. Och då är vi nere på en nivå där EASA som europeisk myndighet då är med i spelet. Och då kan ni se att vi har benämningar man kallar för hard law och soft law. Och det är intressant för att den här lagen då, det är ju hard law säger man. Det är alltså måste man som land i Europa följa. Det finns inget alternativ att prata om att det är binding rules. Och EASA, vad gör de då? Jo, de publicerar ju en massa konstiga saker då. De kommer inte med förhoppningar. CS, AMCGM, det står för Certification Standards, Acceptable Means of Compliance, Guidance Material. Vi kan kalla det för en slags tillämpningsföreskrifter. Guidance Material, alltså guide, rådgivande material. Och då brukar vi prata om att det är soft law, det vill säga non-binding standards. Vad betyder det då, tror du? Ja, CS exempelvis här då, det är ju de här reglerna, det är ju gamla JAR, i vårat fall då JAR 22. Så seger- och motsegelflygplan i rad, och de heter ju CS 22. Det är ju de konstruktionsnormerna som finns. AMC, det är ju då de här materialet som vi använder sen, exempelvis för pilotägarunderhåll så har vi ett AMC där det finns vissa punkter då som vi kan godkänna som pilotägarunderhåll. Vi har lite andra sådana AMC som kommer. Det vill säga, här har man en ganska bra beskrivning som myndigheten har tagit fram hur man ska så att säga uppfylla lagen då. Och tar ett annat exempel på flygsidan då, när vi pratar flygutbildning. Så det är här vi kan hitta till exempel då syllabus, utbildningsplaner. Så då här ganska kortfattat står det att man ska utbildas enligt en godkänd utbildningsplan. Då. Det finns det här. Men här kan man också se som ett exempel att om man inte vill följa det som är publicerat här så har vi rätt i Sverige, i Europa, att göra egna sådana här AMC. Men då ska de godkännas av EASA, vilket gör att det är ganska komplext. Det är ingen som egentligen är så olika att göra det. Så vi följer det som är just nu. Men man kan väl säga då att håller man sig inom den här gula ovalen här så följer man så att säga den hårda lagen. Det är liksom mera nere på jordnära nivå som de här AMC-erna. De går faktiskt läsa, det övre går ju inte ens så. Nej, det är ju hebreiska. Men sen är det så att vi lever i Sverige och vi har ganska stora skillnader mellan olika länder i Europa. Vi har kulturella skillnader, vi har lång erfarenhet. Vi kan se en stor skillnad mellan de västerländska delarna som har lång tradition då. Och vi kan se hur de nya östra länderna i Europa som då har lämnat ett system och gått in i det här som egentligen inte har så mycket annat. Och då kommer det in att vi har också nationella regler och då regleras ju det av vår nationella luftfartslag och luftfartsförordning. Och på myndighetsnivå så är det då Transportstyrelsen som är den myndighet i Sverige som man i grundförordning då kallar för competent authority, det vill säga behörig myndighet att utöva tillsyn i medlemslandet. Och det är då Transportstyrelsen med sin sjö- och flygavdelning. Och för att de ska kunna hantera vissa saker så måste de ge ut författningar. Och då ger de ut nationella regler i någonting som vi kallar för TSFS, som är Transportstyrelsens författningssamling. Det här var ju tidigare då vi kommer ihåg BCL då. Bestämmelser för civil luftfart. Det ligger nu i en TSFS-samling då. Och då kan det vara nationella tillägg som vi har i Sverige. Det kan idag vara operativa, tekniska och certifikatregler som vi har. Som nu kommer att gå över till Europa inom kort vi ska prata om här.
Och sen har vi då vårt eget system, segelflyghandboken med STM, som också finns med i termer. Och då ser ni att det är en komplexitet som är ganska stor här, med mycket olika varianter. Och då kan vi bara kort säga vidare att om vi har saker här eller här som går emot det här, så måste man stryka här, kryssa över, det får inte man ha. Och det är det vi står nu inför då, att hela tiden se och vi fortsätter med och så vidare. Ett exempel är ju då, som i våran SOB, och har vi ju tagit bort det här med obligatorisk periodisk tillsyn. Det är någonting som inte finns då om man ska gå upp i det högre systemet. Så det är en frivillig åtgärd idag. Ja. Ja, vi får ju bygga mål, men det får ju nästan inga andra. Hur förhåller sig det med reglerna? Är det något om det? Ja, det kommer i den nya som kommer sen, vi har med representationen, så kommer det vara så att vi får ju målbehörighet. Och sen är det operativa regler som ger okej eller inte då. Och sen i sista ändan så är det nationella då, regler som kanske fäller eller inte då. Och det är så det har varit idag, att det är länder som inte har accepterat det och det går inte. Okej, så vi har grundförordning, vi har kommissionen och så är det rådgivande material. Det är de 3 nivåerna vi jobbar med då. I princip kan man säga att vi är tvungna att följa, eller bevisa att vi följer rådgivande material. Och det är det vi håller på med. Alla ni som varit inblandade i KAMO och i vår luftföroreningshantering, det har vi ju så att säga tagit del av de här stegen. Och vi känner ju inte så mycket till den här nivån och den här nivån, utan vi är här och på och pratar. Men följer vi det till 100%, då visar att vi följer den här nivån. Det är så tanken är lite grann. Bara kort för att säga hur komplext det här är, så är det ganska lång väg när man får nya regler. Och den här bilden med begrepp som det börjar med NPA, CRD, det är någonting vi har pratat om länge då. Men första nivån är egentligen något man kallar för TOR, Terms of Reference, att man bestämmer på EASA ett, kan man säga, regelutvecklingsprogram. Kommande 3-4 år då ska vi så att säga implementera de här reglerna enligt det som politikerna har bestämt. Då kan det vara till exempel på certifikat eller operativa regler. Då lägger man fram så att säga grunderna för det. Och sen publicerar man ett regelförslag som man kallar för NPA, som är information om en ny regel. Och den skickar man ut, och den kan ni som sitter här och kan läsa, och ni kan så att säga kommentera på det här förslaget. Ni kan skicka in och säga det är skit, vi vill inte ha det. Eller ska ni skriva att det här är bra, men det här vill vi ändra på. Och det är det vi gör mycket, jag och Robert då, inom vårt arbete i Europeiska segelflyget i EU. Vi jobbar väldigt mycket med olika sådana områden som berör segelflyg. Och då kan man också läsa då delar inom AMCDM och certifieringsstandarder i det här. Och sen efter ett tag, ett antal månader senare, så publicerar man då som heter CRD. Och det är ett dokument där man kan ta del av alla kommentarer som man då har fått in på det här nya förslaget. Och så kan man även se myndigheternas förslag på förändringar. Och då publicerar man sedan en opinion, ett förslag på hur regelverket ska se ut med AMCG och så vidare. Det kan ju vara så att det är många stora frågor som kommer med AMCG, de kommer senare för det är så himla komplext. Och när det är klart, då säger vi så här, ja, nu börjar det gälla snart. Och så frågar ni, när kommer det nu då? Nej, det kommer inte än. Det vet någonting. Men då går det över i ett nytt paket här som är på EU-kommissionsnivå. Och då har man något man kallar för komitologiprocess, en arbetsgrupp i EU-kommissionen. Och där har vi då från Sverige, från Transportstyrelsen framförallt, chefer, tjänstemän, deltar då i olika frågor. Och här kan man stoppa mycket. Så vi kommer ihåg Robert då, den här lätta sportlicensläraren och LAFI. Alltså det är som en lätt flyginstruktör för det nya lappsystemet. Det stoppar man där. Då kan man också, det är också ett exempel på hur jävla demokratiskt det är. Ja. Och samma organisationer som sitter där i THR, alltså representanter för Svenska Transportstyrelsen och bla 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 bla, så tycker det här är ett jättebra förslag. Så skickar man upp det där. Men så kommer Kalles chef på Transportstyrelsen, så kommer
hans chef då, alltså typiskt jurist från Timor. I konvektören vilket jävla skitförslag. Alltså samma organisationer som deltar där kan sitta där uppe och säga nej till vad de själva varit med och bestämt om tidigare. Och så händer det. Ja. Och sen är det klart att det första året går egentligen upp då till European Parliament, så parlamentet och ministerråd. Och när det är klart sen så publicerar man då hela det här paketet i den officiella EU-journalen. Och det är ju på kommissionsnivå, så kallar man det för kommissionsstrategi. Och sen är det då i EASA, det står agency, man pratar om EASA som agency. De publicerar då AMCG och CS då separat. Och allting som publiceras på den här nivån då, på kommission och parlamentsnivå, översätts ju till alla medlemsländernas språk. Så själva grundförordningen och konventionsförordningarna, de kan ju läsa på svenska. Däremot är det så att materialet som jag också publicerar, AMCG och CS, det finns bara på engelska. Så ni ska läsa hur man ska följa de här reglerna, så det är engelska som gäller. Och Transportstyrelsen har väl en ambition att översätta vissa delar, så tar vi det arbetet jag tog ihop med Marcamo, så det är när man översätter till svenska och själva rubrikerna och innehållet på handboken då till kameran. Ja. Vad är det här då, tror du? Ja, det är egentligen EASA-luftfartyg eller Annex 2, det har ni hört talas om. Annex 2 är ju de flygplanen som hamnar utanför EASA-världen helt och hållet. Det är veteranflygplan, experimentklassade flygplan, stadsflygplan och militära flygplan. Då. Men vi rör ju oss i EASA-världen då med de flesta flygplan. Och då krävs det då idag egentligen inte jättestora skillnader som tidigare, men vi måste ha ett luftvärdighetsbevis, ett EASA-luftvärdighetsbevis som heter Form 25. Och det är utfärdat med ett utfärdande datum och har ingen begränsning i giltighetstid då, det är skillnaden. Och sen när vi ser på Annex 2-luftfartyg så är de tidsbegränsade till 1 år idag. Då förnyar man varje år. Man kan även ha ett begränsat luftvärdighetsbevis med vissa andra begränsningar än tiden plus en ark i ett EASA-luftfartyg. Och det är de flygplanen som kallas Orphans eller har ett SAS-typcertifikat. Nu börjar det bli krångligt här. Det är flygplan som egentligen inte har någon tillverkare eller typcertifikathållare kvar. Och då får den statliga myndigheten som finns i det landet där det tillverkar ta hand om luftvärdigheten. Exempelvis PIK 20 då, kan vi ta. Eller också kan man då ha ett flygtillstånd, ett permit to fly, det kan man få tillfälligt under certifieringsprocess av ett flygplan. Exempelvis Arcus här nu då, har gått på permit to fly under en period med vissa begränsningar. Fråga. Ja. LBB plus ARK, hur geografiskt accepterat är det runt om i världen? Om jag släpar med mig mitt eget till Sydafrika, är det luftvärdig där och en sån där, eller måste de ha ytterligare några jävla papper? Nej, den är luftvärdig. Den är luftvärdig. Men varje land har rätt att ifrågasätta. Man kan säga så här, det vi har nu i europeiska systemet, det är ju fullt accepterat i Europa. Men åker till nästan alla länder, i och med att vi uppfyller ICAO grundkrav, då kan man säga att alla de var nu 150 länder eller så. Till och med Norge. Ja, men alla de länder som är med i ICAO, då är man så säkert godkänd. Nej, så det ska inte vara något problem. Nej. Och Annex 2-flygplan, vi kan väl säga så att vi har ungefär 20 stycken i våran verksamhet med segel- och motorsegelflygplan som är aktiva. Så det är ingen stor business, utan det är, de flesta är EASA-luftfartyg. Om man ska ha ett luftvärdighetsbevis och en ark eller i princip en bevis på fortsatt luftvärdighet. Man kan säga att Annex 2 då, det är ju ett luftfartyg då som är helt undantaget i EASA-regelverket. Och det har att göra med att det är gamla flygplan som har en konstruktion som är innan 1955 och inte är producerat efter 1975. Det är egentligen det som är i det paketet. Och sen har man ett antal luftfartyg som UL
ligger utanför experimentklassen, ligger utanför militära luftfartyg givetvis. Ex-militära luftfartyg ligger utanför och så är stadsluftfartyg. Det kan ju vara, idag är det ju egentligen JAS-luftfartyg som man har satt på massa grejer på uppgift. Så våra kustbevakningsflygplan med Dash, polishelikoptrar, det är stadsluftfartyg. De går helt på nationella regler, men vi försöker att jobba med dem enligt JAS-systemet. Okej, bara lite kort brief hur det ser ut nu. Nu får jag hålla i det här. Vi tänkte prata några delar för att ni ska förstå just hur vi kan flyga med flygplan och certifikat och det här. Men så här ser själva grundstrukturen ut just nu. Och här är den här Basic Regulation, grundförordningen som reglerar allting. Och sen kommer då de här Cover Regulations då, eller kommissionsförordningarna då. Och de vi har jobbat med nu är då initiell luftvärdighet, alltså det här med första steget, och så har vi fortsatt luftvärdighet och underhåll. Och sen kommer då Air Crew med FCL med certifikat. Och så har vi Operations. Och sen plockar det på då med regler för trafikledning, luftrum och så vidare. Och det som är intressant här i de här olika paketen, det är ju då att mycket har man då tagit från JAR, från JAR-systemet. Och tittar man då på det arbete som gjordes då när man startade upp i så valde man helt enkelt att lyfta in från JAR-systemet. Och som Torbjörn sa inledningsvis här då, så plockar man in delar här med certifieringsdelar och man hade även då delar här på fortsatt luftvärdighet. Och vi ser också samma struktur på FCL och OBS som har plockat in samma dag. Och det finns exempel som har ramlat in i det här systemet. Men som vi ser det är ganska mycket delar och till varje då lagdel här då, så finns det då som man kallar för annexes. Och de här annexes eller delar, de ligger då så att här har vi 1, 2, 3, 4 hela vägen ner. De ligger ju till den här lagen. Man kan säga att den här orangea delen är ganska kort på några sidor som visar några artiklar och sen kommer då själva delen som är mer än man kallar för den tekniska delen av författningen. Och då står det helt enkelt, om ni slår upp den här pdf-en som beskriver till exempel part M, och då kan ni alltså inom en konventionsförordning så kan ni välja en svensk översättning. Problemet som vi upplevde i början var att de översättningarna var ganska många ord som inte synkade med vad vi är vana med flygord på svenska. Så det är nästan lättare att läsa på engelska. Och använder Google Translate. Ja, man kan undra. Och till det här så kommer ju då AMC och GM, men inte med, utan det här är ju egentligen då regelstrukturen för lag. Du har lagt den bilden där kan man ju, det där till exempel Air Operations, det är ju något som inte är färdigt. Och då kan man till exempel säga där, det är 4 år sedan vi satt och skrev ihop remissvar på detta. Det första, det är 4 år sedan. Så länge processen var. Förra året då så poppade upp där i SPO då, Special Operations, med att segelflyg, bogsering av segelflygplan och tävlingsflyg med segelflygplan. Det var Special Operations, vilket då innebär att vi ska ha brottsflygtillstånd. Gör man det? Vi kom. Jag vill bara säga det, men man då ser den här demokratiska processen. Så tog vi kontakt och letade upp och så tog hem i kontakt med den människa på transportstödet som sitter då i komitologin, som skulle liksom vara med sen och rösta med detta. Och hennes första kommentar, som då sitter som expert för Sverige för att bestämma det här, hon hade inte en aning om att man kunde bogsera segelflygplan och minflygplan. Det är sådana människor som bestämmer för oss nu, så därför är det väldigt svårt också att se vad det blir av. Nej, visst är det så. Okej, vi gick in lite djupare i de här grejerna. Vi får reda på det var 2 kommuner år då. Och då är det så att de här 2 bitarna är något som vi har jobbat mycket med då. Och här är en annan bild då som är lite djupare då. Ska jag dra lite? Ja, vi kan ta part 21 kan vi ju säga lite lätt om då. Det är ju egentligen det, när ni registrerar ett flygplan i Sverige här så använder vi ju regelverket ur part 21. Det är initial luftvärdighet. Lite snabbt. Och sen hade vi då CS, du kan väl komplettera lite då, men part M sen och 145, 66, 147. Part M det är ju våran KAMO-organisation då.
145 är ju tunga flygverkstäder, 66 är tekniker, licenser, 147 det är då skolorganisationer som utbildar flygtekniker. Då har de. Och det man kan se här har vi lagt in med, här har man alltså bytt ut den lagen totalt då, sen det började. Och det som har hänt nu är förbättringar för vår del i den här lagen då, med initial luftvärdighet, så var det så att ett segelflygplan då får man ju inte själv modifiera. Men då har vi fått in här att man har fått ett regelverk för minor modification och standard repairs. Det vill säga att vi har rätt att kunna göra vissa arbeten, men det kunde vi inte innan. Så vi gick in i det nya systemet så fick vi egentligen inte byta ut en instrumentbräda, vi fick inte bara hål för en transponderantenn. Men nu är det hanterat då. Och det ser man att man kommer ikapp lite grann. Och sen är det så, det här med luftvärdighetskonstruktionsnormer då, det måste vi också följa då. Så tar vi nu UL-flygplan som står här ute så uppfyller inte det kriterier i den här konstruktionsnormen. Alltså man har alltid ambitionen att bygga in att så långt man möjligt kan komma så är det CR22 man då försöker närma sig då, när man tittar på hållfasthet och liknande. Men man är inte riktigt där då, så att ett sånt här flygplan platsar inte i en sån standard. Men när vi sen också då underhåller våra flygplan så måste vi enligt lagen följa det här systemet då, som Torbjörn sa, Part M. Ja, Part M reglerar som sagt vad våra KAM-organisation Och då har vi lite krav på våra segelflygplan. Ja, det är ju egentligen lite bilder på de här dokumenten som ska finnas nu då, tillgängliga i våra flygplan, till våra flygplan. Och den ser ni luftvärdighetsbeviset till vänster, det heter Form 25. Och det har enbart ett utfärdande datum, kanske kan peka lite där. Nästa bild är granskningsbeviset då, eller våran ARK. Det är den som vi utfärdar varje år vid en granskning. Vi har ett underhållsprogram, det är också en nyhet. Det är ju egentligen ett samlingsdokument för vårt underhåll, årliga underhåll. Och det ska man ha som ett levande dokument. Saker förändras, det tillkommer och dras ifrån grejer. Och sen har vi våra komponentjournaler som vi också dokumenterar vårt underhåll. Eller egentligen komponenterna då. Det är väl egentligen de 4 dokumenten som är viktiga nu då för fortsatt luftvärdighet och för att vi ska kunna segelflyga med våra flygplan. Och vi kan också säga då att luftvärdighetsbevis det bygger på Part 3 till luftvärdighet. Så skulle man då förändra luftfartyg som inte stämmer med konstruktionsnormerna, då kan man ta ett luftvärdighetsbevis, då rycker man det. Följer man inte fortsatt luftvärdighet och underhåll, då är det granskningsbeviset. Men båda de här två synkar ju lite grann, så rycker man det ena så faller det andra också. Och sen var en fråga här. Det gula kortet där, går det att säga något generellt vilka komponenter man måste ha det på som minimum? Alltså, vi ser ju inget behov av att använda partkapp för segelflygning, men alltså hela den här regelstrukturen bygger på att vi har möjlighet att göra vad vi vill. Däremot är det något som heter Part NCO som vi då ser är privat segelflygverksamhet då. Och det är en non-commercial activities other than complex aircraft. Och sen har vi Part SBO som är något bruksflyg vi nämnde innan här. Och det här med Part SBO är lite intressant för vi kommer inte börja följa den regeln. För tittar man då på hur man fördelar kommersiell och inte kommersiell verksamhet. Och den här frågan är egentligen den som man har slirat med längst. Men nu ser vi ett förslag då som verkar vettigt då. Under Air Operation så kan man då för våran del hamna i någon non-commercial. Och sen när man tittar på det här så kan man då se att man har non-commercial other than SBO, det vill säga att man har icke-bruksflygsverksamhet. Och sen nästa då att man då har non-commercial operation with non-complex aircraft. Och då hamnar segelflygplan och motseglare där. Och tar vi då boxering som ett exempel för det innan så skulle det vara special operations då. Men då har man bestämt i det kommissionsförslaget som är ute att om ni bedriver verksamhet i en ATO eller en ideell förening så allting som då definitionsmässigt är SBO får ni hantera då i en NCO-verksamhet. Det vill säga att om vi gör det som flygsport ideellt, keep it simple, då är vi NCO.
Så det är också viktigt att vi förmedlar det. Och när vi tittar då på det här med er som piloter då, ni som sitter här nu som går in med det nya systemet, vad ska vi göra nu då? Ja, då är det ganska snårigt för att gå in i det här nya. Och här är ett exempel då på er pilotnivå och behörigheter. Att idag så har vi ju piloter med segelsätt med klass 2 medical. Och ni ska då konvertera till en ASF-behörighet där ni då får välja SPL eller lapp eller S. I princip samma så att säga, behörigheter, tävling, whatsoever, lärare, får göra precis allting. Den enda begränsningen med lappen egentligen är ju att om man är lärare så kanske man inte kan flyga och ta betalt då. Det är egentligen den enda skillnaden vi ser då. Eller att man flyger då kommersiell katt med segel och göra A-to-A flights, alltså rundflyg, då måste man ha ett SPL. Eller som man idag har en nationell sätt, liksom vi har en begränsad medical, eller redan idag har fått en lappen medical, ja, då går det bara in på den nya lappen rakt av. Men den här conversion reporten kommer att bygga på att alla era behörigheter ni har ska ni visa att ni då ska få det nya. Och där finns det några sådana här hakar att om man inte har en behörighet giltig, då får man inte in den i ASF-behörigheten. Men här har vi en plan inom segelflyget att segelflyget ska göra det här arbetet på Transportstyrelsen. Så att ni fyller i det ni anser sig ha och så går det via oss och så lämnar vi över till Transportstyrelsen. Och då är vår ambition att så mycket som ni kan bestyrka ska ni få med in i det nya systemet. Men som vi sa igår, vi har lite gratis. Nej, det är ju det. Tar vi då lärare så är det också ett ganska stort paket. Som vi också har pratat här de senaste åren. Och där ska vi in i ett nytt system med massa nya behörigheter. Och vissa delar kommer ju inte beröras eller inte kunna komma in i det nya. Till exempel stegtränare, det är något som inte finns i det här systemet. Och kommer heller inte vara någonting som man kan använda i ATO. Däremot kommer stegtränare finnas kvar. Vi kan hålla på med det vi gör, men vi kan inte använda dem i funktioner som är i ATO. Så det är ju en nackdel i hela. Plus att vår segelflygningsinstruktör kan inte finnas i det nya systemet. Vi har alltså inte rätt att ha begränsningar på sån behörighet. Men annars kommer det bli i stort sett alla behörigheter. Vi kommer få flyglärare som har behörigheter att utbilda de här olika sakerna. Men det som är stora nya egentligen är kontrollanter och det är ju examiners eller kontrollanter helt enkelt. Och det här kommer kanske bli lite komplext att vi inte får ihop så att säga en lärare som räcker till. Men det tar vi sen. Och tar vi medical så är egentligen ingen större skillnad. Det som är fördelen med lappen det är ju att vi har större möjligheter. Man har mindre krav på vissa delar, längre intervall. Och det är ett medical som gäller i hela Europa och troligtvis USA, Kanada, Nya Zeeland och Australien. Så att lappen är ju något under ICAO-standard. SPL-nivån är ju ICAO-standard. Och tittar man på förnyelsekraven så är det ingenting heller. Det är faktiskt en öppning som jag ser det enklare. Man kommer att räkna en förnyelse på 2 år. Och flyger man segelflygplan inklusive motoriserat här så är det 5 timmar som befälhavare 15 flygningar. Men som ni ser så ska man göra en period med 2 flygningar i princip 1 per år med en flyglärare. Det ska alla göra oavsett hur mycket man flyger. Och det är en kompromiss i arbetet. För bakgrunden var att man skulle göra PS med kontrollanter så det förhandlar man bort. TMG blir det kanske ungefär som vi har idag om vi ser. Men det som är skillnaden är att man fokuserar på samma förnyelse som har på PPL. Och här känner ni ju igen då flygträningstimma som har på motor då. Och då är det att TMG är ju en klass som kan även flygas på PPL då. Och sen då om det är som man inte har timmar med flygningar då kan man då göra PC med en flight examiner eller en kontrollant. Eller som jag tycker är en bra sak. Man kan genomföra de saknade flygningarna timmarna i DK med lärare eller under övervakning. Så att man har en lärare då och så saknar man till starter men man har timmarna. Då kan man köra
3 flygningar med lärare på marken då. Så att det är ett ganska smart system som vi har då förhandlat oss till. Ja. Det är jag som tjatar här, men den där första, antar att jag åker vid något fält i något annat land och så tycker de att den där Solberg har jag sett förut. Jag vill åka en kontrollstart med honom, så åker jag med en instruktör en sväng så är jag kärare. Kan man räkna en sån flygning som en sån här? Du kan räkna, alltså kontrollstarter kan man ju alltid räkna. Däremot när man är inne PC så är det lite skillnad. För om du har ett svenskt certifikat, då är man PC med en ATO som är godkänd. Och då ska den nationella myndigheten få in PC-protokoll där man har koll på vem den personen är. Så gör du PC i Spanien, du måste skicka med kopior på deras tillstånd till Transportstyrelsen. Men det är bara lite administrativt. Men de 2 flygningarna med det är ju inget PC. Nej, det är bara flygare. Då skulle det räcka med en kråka i gång. Det räcker med kråka i gång. Så det är ingen PC som lär sig till att du flyger som en allmän kalla. Så kan du säga till att du får hit det. Jag skulle bara ha start på det. Så är det. Och sen kommer det också till slutnivå då, att varje grupp ägare av luftfartyget bestämmer självfallet om en kontrollflygning också. På lärare är det egentligen ingen större skillnad med att man snappar upp det. Så det är samma krav som det är i princip motorflygning. Det vi kan notera är att det är 3-årsgiltighet och det blir dubbelt krav på flygning mot vi har idag. Jag har ju satt ett krav på 5 timmar, då blir det 10 timmar eller andra skolflygningar. Och på perioder då på 3 år så är det 30 timmar eller 60 skolflygningar. Och det här med alternativ med flygningar är att många länder då mest räknar om man kör skolning i vinsch och det är mycket flygningar med lite timmar och då har man det här som ett alternativ då. Och sen ska man delta i lärarseminarium under den här lärarperioden. Och så kan man då genomföra lärarresa och kontrollant som alternativ då. Men var tredje förnyelse ska man alltid göra PC då. Och går sättet lära sig aktivitet så kan man då delta på lärarseminarium och genomföra PC och få tillbaka den då. Man är lärare i de här flygningskraven och kraven på kontrollstart hjälper också. Det hjälper alla, så just nu... Och där om man får lära flygna överallt så kan bägge få räkna. Ja, alltså de här detaljerna det är sånt som vi hittar i ARC och jag kan inte svara på alla detaljer. Men det som är skillnad nu i det nya det är att ni som är lärare, ni måste upprätthålla era certifikatnivåer. Idag har det varit, är man segelflyglärare kan man i princip flyga första starten med som skolning då. Men här måste man se till att man själv håller sin egen behörighet innan man tjänstgör som lärare då. Men det ska vi titta på mer noggrant. Och då 2015 så krävs det då att vi har ett nytt skoltillstånd också då. Och tyvärr är det så att det är ungefär som kameran, att det är ökad byråkrati, kostnad. Och men vi måste ha ett tillstånd för att utbilda enligt det nya systemet. Vi har alltså inte rätt att utbilda labb eller SBL utan att ha en ATO då. Och de flesta länderna i Europa och organisationen de avser att skaffa en ATO för alla klubbar. Och vi pratade igår kväll under ordförandekonferensen att vi har ju den ambitionen också. Och alla ordförande som deltog igår kväll samtidigt flyger. Och gör UL då? UL är helt utanför. Ja, men de har något liknande på SAK. Ja, det är som segelflygare idag. Vi har ett skoltillstånd. Och sen har vi då slutligen då de här nya operativa reglerna då. Och det är ju inte mer än att det är ett förslag då. Och tittar vi då i part NCO då ska TMG operera som flygplan när man flyger med motor. Och sen man ha motor så ska det opereras som ett segelflygplan. Och sen ska man också på TMG ha utrustning motsvarande flygplan. Och motoriserade, alltså SLG, SSG ska opereras som segelflygplan. Tittar man på TMG så ska man då det står att det ska utrustas som flygplan. För att tittar man på grundkraven så är det ungefär precis som vi har idag. Flyger man inte mörker kan man inte ha belysning och så vidare, utan det är ganska enkelt och bra. Tittar man då på det här med, som också är ganska mycket, det är det här vilken utrustning man ska med. Men här har vi också nu under åren fått med vettigt att flyger man lokalt kan man ha all dokumentation som nattläge, triark, viss del på flygplatsen eller segelplan, en bil eller vagn. En flyghandbok och dokument för flygningen ska man ha med. Del är egentligen något med stora flygplan. Det finns med på
klara nivå. Det vill säga att man har begränsningar. Om radion går sönder så ska man ha en lista och säga att man får flyga utan radio. Vi kommer jobba för att ta bort sådana här olika saker. Vi gick ut för ett par år sedan och skickade ut de här samlingsspärmarna till de klubbarna som har TMG då. Så de flesta är väl förberedda på att ha de dokumenten i just den flygplanstypen redan. Annars får ni beställa av mig igen. Vi skickar dem gratis. Så att det... Och tittar vi då på just det regelverket och som gäller med utrustning så är det heller inga större saker, utan när man läser i förslaget då på själva lagtexten så ska man ha magnetisk kurs, och det är för motoriserade segelflygplan eller om man flyger IMC. Man ska kunna ha koll på tid, höjd och fart. Så ser själva grunddelen ut. Och flyger man IMC då så ska man ha varimeter och attityd eller transip som det står. Så att alla rena segelflygplan och det här träder i kraft och räknar med december 2016. Då kan vi plocka ut våra kompasser i våra rena segelflygplan. Äntligen. Bara för att visa hur det funkar, vi ska försöka gräva oss djupare ner, så kan man då titta på de här guidance material. Så här ser det ut då i texten då. Då kan man läsa om sailplane, instrument equipment. Och så kan man då se här då vad som gäller för instrument, så att det står att godkännandet för de här instrumenten då ska följa då den här lagen. Det vill säga certifiering för segelflygplan. Och det gäller alla segelflygplan registrerade i EU. Det vill säga att man får skruva in segelflygplan eller instrument i segelflygplan som inte är godkända. Men om man tittar på ANC så kan man se här också då, och jag har tagit ett exempel här för molnflygning då. Och då står det Integrated Instruments. Det vill säga att system ANC tillåter, om ni kollar Alex här ute, och de har ett instrument som är kombinerat med alla prylar, fart, höjd, rubbet, och de väljer att certifiera det. Då kommer ni kunna smälla in det i deras segelflygplan och ta ut allt annat. Så att här har man på regelnivå jobbat med, men då måste ju de här som bygger de här instrumenten göra de här processerna för att få det klart. Så att om ni har ett snygga instrument som inte är godkända, då får man inte göra det. Och det står i ANC då. Och ett annat exempel då som är just det med kompassen då. Och då kan ni se där att means of measuring and displaying magnetic heading står det, the means of measuring and displaying magnetic direction should be a magnetic compass or equivalent. Och det här equivalent försöker vi då tolka och överbevisa Transportstyrelsen att man har en annan utrustning som ger den informationen då. Och då kan det ju vara så att om Transportstyrelsen säger nej då är vi tvungna att ha kompassen. Man säger då att equivalent kan motsvara någon annan utrustning, då är det okej. Och vi tar det här med tid då, att vi ska ha klocka i flygplanet. Means of measuring and displaying the time. Så står det här att maybe a wristwatch capable of the same functions. Yes. Okay. Man får alltså ha sin klocka då. Och samma var ju då vi pratade med FTO. Då var det boxering. För inte få boxera, ska inte få bygga tävling, avancerad flygning eller uppvisningar. Men då har ju det hanterats som jag nämnde innan, att om vi flyger något IO eller en icke kommersiell verksamhet, en ideell verksamhet, då räknar man detta som NCO-verksamhet. Vilket vi aldrig gjort. Och sista grejen nu då, innan vi avslutar, det är egentligen luftrum som kommer också. SERA. Och egentligen inga större saker, utan man kan säga att ICAO-kravet som vi haft kommer nu ett europeiskt regelverk. Det vi kan se som sticker ut lite grann i det här är införandet av TMC och RMC. Och det är Transponder Mandatory Zones och Radio Mandatory Zones. Vilket skulle kunna betyda att Sverige har rätt att införa områden där det är klart på transponder. Delar eller hela luftrummet. Men vanligtvis så är det ju områden som har G-luft med mycket blandad trafik. Men vi ser inte sånt område just idag i Sverige. Ett annat problem, två andra problem jag ser i det här, det är att man går tillbaka till grunden här. Och då tar man ju det här med
1000 fot, 300 meter. Där har vi i Sverige en dispens som flyger upp till månbas. Den kan flyga, och då har inte Sverige rätt att ge en dispens. Då får ni utbilda till IMC-behörighet för allihopa, som man gör i England, och då flyger man IMC och sen man ska gå in i moln och så när man kommer till månbasen så åker man vidare. Så det är ett problem som kommer. Plus att molnflygning i G-luft får man inte göra om man tar transponder. Och det är inte heller tydligt om man får ha molnflygsektorer det här. Men det är 4 december 2014 och vi vet ingenting idag hur Transportstyrelsen ställer sig till de här frågorna. Så att det är mycket som finns i den här snärjan då. Så ett alternativ då är ju att avsluta och köpa UR-flygplan. För de följer de här reglerna till viss del. Tar man då operativa regler så måste man ju följa operativa regler, eller hur? Men för att flyga det här flygplanet så har man ett certifikat som inte regleras av FCL. Och för att flyga det här flygplanet med luftvärdighet så regleras inte det av initial luftvärdighet och fortsatt luftvärdighet. Som det är tanken så ska inte det här in i ASA. Och då förstår ni hur komplicerat det här är. Vi har alltså olika luftfartyg och olika regler. Men det vi jobbar på nu då, det är att vi försöker få Transportstyrelsen att acceptera att man kan flyga de här flygplanen med instickskort i ASA-certifikat. För det här är ju egentligen samma sak om man har en Super-Cub eller Tiger Mott. Då måste man kunna flyga på ASA-certifikat för motorn. Okej, det var... Ja, jag och Henrik, vi kommer att tala om för er hur ni ska göra enligt EASA. Och så köper vi en sån och så flyger själva med skit i alltid. Okej, innan vi slutar med har ni några frågor? Och sen... Jag funderar på vad man är så jävla mycket på de här byråkraterna. Så väntar och skriva att vi ska hålla på med det här. Ja. Hur ser det ut framöver här med allt det som du har beskrivit här? Vi har ju jobbat jättemycket med det här. Jag menar, ute i flygklubbarna, det delar människor vi jobbar. Man har ju inte möjlighet att sätta sig in i det här. Hur ser det ut framöver? Alltså, vi blir färre också som flyger. Man ser ju bara en massa höga berg framför det här. Alltså, att sätta sig in i det här och följa alla regler och sånt, det måste man nästan göra på heltid. Då är frågan förbundets liv. Hur ser det ut framöver för er? För hade vi inte som förbundet som jobbar med det här, då skulle vi stå och släppt. Vi kan väl säga att på Part M-sidan när det gäller luftvärdighet så har det ändå börjat att sätta sig lite och börjat att fungera ganska bra då. Så nu är det ju det sista Henrik har pratat om här som är... Ja, vi kommer jobba nu, som vi har nu, att alla är med på att vi ska ha 10 år. Då kommer vi jobba på att vi hjälper till då med certifikat och så är det flyglärare som går in på 10 år. Att vi jobbar på samma sätt som vi har kameran. Och de operativa reglerna så tror jag det viktiga att vi ska jobba på att bestämma ett vägval som är då kanske mot lappel, de här NCO-reglerna, operativa regler. Och det är precis det vi har gjort innan. Så vi jobbar på ett tydligt mönster och så ska vi sprida det och fungera så att vi får ut det i vårt utbildningsmaterial och klart och tydligt. Och då tror jag vi kan få ganska bra snurr på det. Så vi inte blandar in alla andra delar. Men du sitter ju segelflygchefer som ska vara ansvarig för allt det här. Absolut. Och det ni ska kunna i framtiden, det är att ni som pilot ska kunna de här delarna. Så skulle jag skriva ett certifikatprov och så ska ni kunna alla de här sakerna. Ja. Finns det någonstans där jag kan hitta alla de här förkortningarna? Ja, det finns i varje del beskrivet på JASA till de här olika författningarna så finns det då förklaringar. Så du öppnar ett ANC så ska du hitta, men det finns inget så här samlat. Men det finns på JASA så det är ganska mycket. Vet du varför de har valt att exkludera från JASA? Det kunde man ju gjort för segelflyget också. Ja. Det måste ju finnas någon Gränsdragning som jag har fått reda på var, och Sverige var ordförande land och man röstade in segelflyg. Och gränsen drog man då på normalklassade luftfartyg som hade godkända konstruktionsnormer. Det var det som var, så att säga, drog man gränsen. Men vad jag fick höra var också det här att segelflyg då, som ändå låg i den här sista godkända nivån, skulle man kunna peta ut vad de velat. Men man röstade in för gliding, no comment, yes, och så gick vidare och så. Och då satt ju personer som egentligen inte vet hur segelflygplan är.
Men allting som då hamnade utanför den här ramen, de har inga godkända konstruktionsnormer. Och så var det ju då allt annat som hamnade i den här gruppen då, som veteranflygplan, ex-militära flygplan, fartyg. Och då var ju UL var, kan man säga, det finns ju flera olika varianter av UL-bestämmelser. Men ingen är ju, utan de följer godtyckligt olika standarder. Och som jag sa då, många som bygger UL-flygplan idag följer då CR22 i tillämpbara delar. Därför är det utanför. Och jag tror inte, det finns utredningar där man ska plocka in UL i JASA, men det finns inget beslut och det finns ingenting som tyder på den nästa 5 år. Okej, kan man med en sista fråga? Jo, du sa att man skulle ha med sig ett dokument, stod det där på pappret när man flyger. Räcker det om man skannar om man skulle ha med telefon? Eller måste det vara fysiskt? Nej, så det står där att om det inte står ett ANC, då är det upp till oss att bevisa då för myndigheten. Och säger då myndigheten då ja eller nej. Och därför kan det vara så att det varierar. Så att om vi godkänner i Sverige, så upp till Frankrike, så kan det vara så att Frankrike har inte godkänt det. Och därför måste ni som pilot veta vilken nivå det är. Men jag tycker att om ni har digitala kopior, så då tror jag att ni kommer ganska långt på vägen. Det vore ju kanske. Ja, vår ambition är det att ni sätter en flygplan, ni slår på LX 9000, har en checklista, flight manuals, då har ni ju visat att ni följer systemet. Eller hur? Just det. Så ska vi jobba. Eftersom det är liksom så kommer det med pdf så att vi har allting. Ja. Nej, men det är så utvecklingen är nu. Så att jag tror om 2 år så behöver vi inte prata om det. Nu bryter vi sig upp här. Tack så mycket! Okej, tack.